Svenska med baby startades av två då föräldralediga mammor som själva hade en stark önskan om att få möta och lära känna människor som hade en annan bakgrund än vad de själva hade. Grundtanken är att skapa nya möten mellan människor som bor i olika områden och som också har olika ursprung. Där vi arbetar med människor som har barn och samlar i huvudsak föräldralediga som tillsammans med sina bebisar kommer till våra aktiviteter. Det finns en stor samhällsutmaning i att väldigt många människor idag kommer till vårt land, men i väldigt stor utsträckning bor i områden tillsammans med människor som också är födda utanför Sveriges gränser. Där människor till stor del lever uppdelade i olika områden. Och det saknas i stor utsträckning mötesplatser för människor med olika bakgrund och livssituation. Så att vi vill vara med och bidra till att bryta segregation och skapa nya möten men också nya relationer och utbyte mellan människor som annars inte träffar varandra. Ganska många av de föräldrar som kommer till oss som är mer eller mindre nya i Sverige beskriver en situation där man i stor utsträckning saknar sociala kontaktnät och där föräldraledigheten som sådan bidrar till att man blir än mer isolerad. Så vi har flera deltagare som har beskrivit hur deras medverkan i Svenska med baby har varit nästan livsförändrande för dem. Där man dels har haft en givande och lustfylld aktivitet att delta på varje vecka. Men där man också genom aktiviteterna hos oss har fyllt hela sina veckor med annat att göra och människor som man har lärt känna. Och där man har gått från en situation av ganska mycket hopplöshet och utsatthet till att man känner att livet är fullt av möjligheter. Vi bidrar på ett väldigt konkret sätt med att skapa de här nya möten och nya relationerna människor emellan. Där vi just nu arrangerar 13 med olika mötesplatser i Stockholms län och i Gävle än så länge. Men vi är på väg att sprida det här till fler orter runt om i landet. Där vi samlar människor som bor i olika områden och som har olika ursprung. Och det är väldigt häftigt att se hur våra aktiviteter öppnar upp för möten mellan människor som med väldigt liten sannolikhet i annat fall hade uppstått. Och där vi har sett hur innerstadsborna har kommit åkandes och gått i liksom tåg till biblioteket i Alby till exempel. Till områden där man aldrig tidigare har satt sin fot. Till den löpande verksamheten som vi har med de här öppna föräldragrupperna så behöver man aldrig anmäla sig i förväg. Det är alltid gratis att vara med. Vi bjuder också in till en del andra aktiviteter där vi försöker att samla deltagare från våra olika grupper och också få människor som är nya i Sverige att ha en anledning att ta sig till ett nytt område och göra någonting nytt tillsammans med sitt barn. Till de aktiviteterna behöver man anmäla sig i flertalet fall, men till den löpande verksamheten så får man komma precis som det passar för en själv. Man upptäcker betydligt fler likheter än olikheter många gånger. Och det är också det som är så häftigt när vi sitter där på golvet tillsammans. Och barnen, oavsett var man bor eller hur man ser ut eller vad föräldrarna har för modersmål, beter sig många gånger precis likadant och interagerar med varandra utan problem. Så blir det så uppenbart att vi vuxna också kan och borde göra det i större utsträckning än vad vi kanske gör nu. Jag skulle önska att det fanns en innovation som gjorde att vi kunde ta oss bakom våra fördomar och istället se människorna bakom allt det vi tror oss veta. Att vi enkelt skulle kunna hitta det som är intressant i varje människa och varje människas berättelse och kunna ta till oss det för att utvecklas själva som människor.